Ja, Mayan. Ja. Välkommen. Du är kines. Ja. Men du pratar svenska. Men jag är lite äldre än Donald. Ja, just det. Du har jobbat för ABB och Sandvik, vad jag förstår. Ja, det var ett tag sedan. Så du har haft mycket att göra med business och relationer med Kina? Ja, framförallt under ABBs tid. Just det, precis. Jag tänkte höra med dig, vi har ju, det kinesiska kommunistpartiet har ju under långa tider förföljt sin egen befolkning som ett strategiskt sätt att befästa sin maktposition. Varför gör de på det här viset? Varför är det just att de förföljer olika, liksom, olika grupper i samhället? Ja, egentligen svaret har du själv sagt redan, för att befästa sin maktposition. Det är så här att ofta får vi en fel perception. Och vi tror att kommunister, det är de som tror på kommunismen, marxismen, socialismen och så vidare. Det är fel när det gäller åtminstone kinesiska kommunister. Kanske gäller också andra kommunister, men jag känner mig bättre till de kinesiska. Enligt min observation alla dessa årtionden så tror jag att det verkliga ideologi som de verkligen tror på, det är inte socialismen, det är inte heller marxismen, utan de tror på ideologi som jag kan beteckna det som ändamålet helga medlen. Och ändamålet, det är som du sa, maktpositionen. Så allt som stärker deras maktställning, allt som stärker deras makt, så gör de det. Så därför är det inte så konstigt för mig i alla fall. För 30 år sedan så hör man jämt från de här kommunister i Kina hur de skällde ut alla kapitalister, och kapitalister är det värsta människan som finns, va? Och idag är de själva bland de världens största kapitalister och absolut världens sämsta. Det vill säga att de suger ut de arbetande folket i Kina hänsynslöst. Tack. Just att det här, jag menar, men det finns ju olika sätt att befästa sin makt. Men det här med skräck, liksom skräckväldet, vad finns det för någonting? Det känns någonting som har varit väldigt grundläggande i det kinesiska kommunistpartiet. Någonting de har tillämpat genom alla tider. Vad är bakgrunden till det här tänkesättet? Ja, för att förstå varför de beter sig så. Det kanske är bra om man tittar lite grann historien. Hur kinesiska kommunistpartiet kom till och hur har de lyckats komma till makten. Så det här partiet grundades 1921 genom agerande från en grupp ryssar från det sovjetiska kommunistpartiets Fjärran Östern-avdelningen. De kom till Kina tillsammans med kinesiska kommunister och grundade kinesiska kommunistpartiet i Shanghai 1921. Men vad gjorde de då? Men innan jag avslöjar vad de gjorde, då ska jag också förklara för många svenskar som kanske inte känner till att 1921 var Kina egentligen en demokratisk republik. Därför att 1911 föll den sista kejsardömen i Kina. Den sista kejsaren, Puer, han blev erbjuden av de demokraternas ledaren, Dr. Sun Yat-sen, att få sitta kvar. För att Dr. Sun Yat-sen, han studerade i England. Han var mycket imponerad av den engelska parlamentariska monarkisystem, som i Sverige. Så han bett sista kejsaren sitta kvar som kejsare, men ingen makt längre. Ungefär som våra kung i Sverige. Och införa en demokrati. Och 1912 var det faktiskt första allmänna val i den 5000-åriga civilisationens historia i Kinas. Så det vill säga 1921, om kommunistpartiet ville efter deras grundande, så har de kunnat använda den fredliga, parlamentariska, demokratiska vägen att komma till makten. Men de var inte så dumma. De visste att de hade ingen chans. Så vad gör man? Då därför plockar man upp marxismen. Därför Karl Marx och Engels hade sagt i kommunistiska manifestet att det är rätt att använda våld för att krossa det gamla etablissemanget och skapa det nya vackra kommunistiska samhället. Och vad gjorde man?
man sysslade med attentater, bombattentater, alla möjliga mord. Precis som dagens terroristorganisation. Så vi får inte glömma det. Det är en terroristorganisation med genom terroristiska illdåd har kommit till makten. De kunde inte komma till makten om inte japaner anföll Kina i 30-talet. Och det är alltså andra världskriget. De passade på när dåvarande kinesiska regeringsarmé fick kämpa mot japaner. Så anföll kommunister med sina gerillasoldater bakifrån. Och så småningom tog de makten. Så detta, om man förstår detta, då blir man inte överraskad vad de har gjort. Och när de satt i makten 1949, då skulle de skapa en ny grundlag. Mina damer och herrar, vet ni vad som står i första artikeln i den kinesiska grundlagen? Jo, det står att under ledningen av det kinesiska kommunistiska partiet ska det kinesiska folket hålla högt den folksdemokratiska diktatur. Det säger de rakt på saken. Diktatur ska de hålla högt, hålla fast. Fast de har deklarerat det lite och kallar det för folksdemokratisk diktatur. Det är ingen människa i världen som förstår vad det är. Men jag förstår att det är en diktatur. Så på det viset är det inte konstigt. Sen kan man liksom rent psykologiskt titta på det hela. Varför håller de på att dö? Varför håller de på att förfölja? Varför håller de på att undertrycka sin folk? Då säger jag så här. De lider en slags killersyndrom. Det vill säga en kille som har dödat massa människor och har lyckats få det han ville. Egentligen tycker man att då ska han kunna sluta döda. Men problemet är att han lider av killersyndrom. Han är rädd. Han är rädd att det kanske någon hade sett på det hela. Att det var jag som var den stora killen. Och någon till och med har modet att tala om för världen. Att det var jag som var den stora killen. Vad gör den här killen? Han skickar ut sina hemliga poliser och håller koll i samhället. Och kollar vem kanske känner till sanningen. Och har modet att avslöja det. Då ska vi också panga ihjäl dem först. Men för att inte väcka opposition i världen så pangar jag dem ihjäl då när inga människor ser. Och det är vad de har hållit på i de gångna 65 år. Jag tänkte höra med dig, tror du att det finns någon ljusning i det här? Att kommunistiska partiet kan bli ett humant parti i framtiden? Ja, en ljusning kan komma när jag pratar om killersyndrom som kinesiska regimen lider av. Men kinesiska folket lider också av en syndrom. Det kallar jag för, ja det är inte jag som kallar det. De lider av en Stockholmssyndrom. Stockholmssyndrom kallar man det inom psykologi. Det vill säga, det var, jag vet inte, på 30 år sedan eller så. Var det en bankrånare i Östermalm i Stockholm som tog sig in i en bank och höll massa gisslan. Och han var fruktansvärt brutal och grymt i början. Men efter en eller två dagar så var han inte lika brutal och inte lika grym, men brutal var han i alla fall fortfarande. Och då uppstod det en mycket intressant psykologisk företeelse. Nämligen gisslan, människorna, de blev nästan tacksamma mot den här rånaren för han inte längre var så brutal. Och det är vad som hände i Kina. Under 50-talet, 60-talet, 70-talet hade man... hade kommunisterna sysslat med precis liknande barbariska illdåd som nordkoreanska kommunister än idag gör. Och trakasserade sitt folk totalt. Och satte en enorm skräck på alla kineser. Alla kineser fick veta, fick i blodet att bäst att göra som partiet vill, annars riskerar med livet. Och efter 30 år så är de inte lika brutala längre. Och då uppstår det en väldigt sorglig psykologi. En del kineser, till och med idag, börjar säga, ja,
Våran parti har blivit mycket bättre. Och förresten, många svenskar säger till mig också, jag menar, partiet är ju mycket bättre, nu mycket förnuftigare. Och då säger jag alltid att jag bara för en kille och har satt på sig Armani-kostym och sätter på sig slipsen och sätter på kanske till och med en glasögon och en leende. Då säger du till mig att han är mycket bättre än förut. Jag säger att han är bara farligare än förut. Så vad jag vill säga är att om kinesiska folk kan bli av med sin Stockholmssyndrom och fatta att egentligen är det fortfarande handlar om en fruktansvärd tyranni. Det är så att i Östeuropa, kommunisterna gjorde en mycket tydlig förtryck. Man byggde en Berlinmur som är fysisk. Kinesiska kommunister bygger ingen fysisk Berlinmur, till exempel hindrar folk att komma till Hongkong eller andra grannländer. De bygger en virtuell Berlinmur, det vill säga den kinesiska internetbrandvägg. Ja, som på engelska låter det humoristiskt, va? Därför att kinesiska muren på engelska heter The Chinese Great Wall. Och idag har man byggt en Chinese Great Firewall. Och det är den muren som ser till att filtrera bort all information som kommunisterna inte vill kineserna ska få komma åt. Och det har funkat många år. Men jag tror att denna brandvägg har fått mer och mer hål. Och större och större hål. Och genom de här hål fick en del kineser tillgång till, så att säga, öppna information, sanna information. Och när antalet hål och storleken på hålen blir tillräcklig så rasar den här muren. Då kommer vi kunna tillsammans fira, precis som östtyskarna för 26 år firade rivande av Berlinmuren. Vi kommer alla snart få fira rivande av den virtuella kinesiska Berlinmuren. Det finns ju en annan kraft som, kan man säga, stödjer det här fallet då av den virtuella Berlinmuren, som du kallar det. Och det är ju en gräsrotsrörelse som engagerat många, många kineser, 200 miljoner kineser i dagsläget. Kan du berätta för oss lite om den här rörelsen? Ja, det är gärna. För jag jobbar för en mediegrupp som heter Epoch Times. Jag är chef för Europa. Och det här mediegrupp, en tidning, bland annat webbtidning i nästan 30 språk och spritt i 40-50 länder, också i Kina, hemligt naturligt. Den här tidningen startade 2005 en webbsite som kallar för, webbsite på kinesiska kallar för Tuidang, det betyder lämna partiet. Det vill säga varje kines, framför de som har varit eller fortfarande är partimedlemmar eller medlemmar i kommunistiska ungdom, medlemmar i kommunistiska pionjärer, de kan gå till den här webbsajten och locka in sig och tala om att jag lämnar min deklaration att jag tror inte längre på det här parti, jag vänder mig ryggen på det här parti, får man mig idag all illdåd som denna parti gör har ingenting med mig att göra. Efter den här deklarationen så kommer systemet att ge honom en unik nummer som han ska gud bevara. Därför att den dagen Kina är fri från kommunistparti och om det skulle bli en tribunal mot alla deras brott mot mänskliga rättigheter så kan denna kines visa upp det här numret. Jag bevisar att från och med 2006, från och med 2007 eller vad det är, så har jag ingenting med det här partiet att göra. Därmed blir han oskyldig. Så, och det här rörelsen, det är helt fantastiskt. Vi startade 2005 och det ökade och ökade. Efter nu 10 år så är det över 200 miljoner kineser som har registrerat. Så Kina har 1,3 miljarder människor, det är den officiella statistik, och jag tror att det är 1,5, därför att ni ska veta det finns inga andra land än Kina som har så många icke-officiellt existerande barn. De existerar men de är inte officiella. Genom det här ett-barn-politiken så tvingas många barnen att gömma sig, så att säga. Så sanna siffror är 1,5. Och 1,5 miljarder människor och 200 miljoner av dem har redan deklarerat sig att vända ryggen mot partiet.
Så då för mig är det bara en tidfråga. Snart kan vi fira rasande av den kinesiska Berlinmuren. Precis, så medan kinesiska kommunistpartiet blir rasande så firar vi raserandet av muren. Mayan, berätta lite, hur reagerar den kinesiska regimen på det här Tui Dang-rörelsen? Ja, de är jätterädda. Jätterädda, men det hjälper inte. Det är för att kinesiska polisen som får order från partiets ledning att förfölja till exempel Falun Gong eller uigurer eller tibeter, de har vapenmakt. De kan se till att de inte längre får stå i parken och öva. De kan se till att tibetanska munkar inte längre kan göra sina religiösa aktiviteter. Men de kan aldrig med deras vapenmakt ta bort tro och tankar ifrån dessa munkar, ifrån dessa Falun Gong-utövare. Omöjligt. Och det är därför partiet egentligen är jätterädd. Och jag kan berätta för dig och för er alla. Jag känner en människa som har varit en trogen kommunist hela sitt liv. Ja, han är nyligen pensionerad, så det är ungefär 65 års ålder. Och han har varit partimedlem i hela livet nästan. Och han var en högt uppsatt partikader. Och var så hög att inom regeringen så han rapporterade till en minister. Och han också har lämnat det här partiet. Han har också gått in. Men han gick in med en pseudonamn, alltså ett förfalskat namn, och deklarerade sin utträde ur partiet. Och han fick också ett nummer som han skulle naturligtvis bevara. Så varför lämnar han partiet? Jo, det är för att jag tror att även bland många kommunistpartiemedlemmar så har de en liten, så att säga, en liten stycke av god människa kvar i deras hjärta. Så till exempel som den här mannen, han trodde att han gjorde ett bra sak att vara med i partiet och bygga upp socialismen och allt det här. Men vad som hände 1999, strax innan Falun Gong-förföljelse startade, har faktiskt skakat hans tro på partiet. Nämligen, han var på ett partimöte där partichefen höll ett tal i samband med 10-årsdagen av massaker. Och det har varit skakande för hans liv. Nämligen partichefen stod där och säger: kära kamrater, 10 år efter incidenten så kan vi slå fast att vårt beslut för 10 år sedan var absolut korrekt. Varför det då? Jo, då sa han: tala om för mig, vad är kamrat Honecker? Vad är kamrat Ceausescu? Det vill säga alla dessa ledare i den östeuropeiska kommunistiska länder. Var är de någonstans? Alla är borta. Och vad är vi? Fortfarande här. Och starkare än någonsin. Och vad gör skillnaden? Vi var snabba i att fatta beslut. Vi handlade snabbt. Vi kör ut pansar, det vill säga. Medan våra östeuropeiska kamrater var lite för långsamt. Så det var beviset på att det var ett rätt beslut. Och vi måste förstå dessa männens tankar. Så här tänker de. Det är makt det handlar om. Allt som är bra för min makt är det bra. Rulla ut pansar och döda 3000 studenter, säkra vår maktställning. Då gör man det. Va? Att komma till Sverige idag och sätta upp en leende och skaka hand med herr Reinfeldt och prata om vänskapliga relationer och öka handel. Och det är ju bra för oss. Och då gör vi också. Det är inga problem. Det är alltså det handlar om en principlös parti. Allt det gäller bara ändamålet, helga medel. Det är ingenting annat de tror på, tyvärr. Och det farliga är att dessa mentalitet har spridit i hela landet. Va? I Kina säger de, eller partiledaren har nästan direkt sagt, han säger inte ändamålet helga medlen. Han säger, spelar ingen roll om katten är svart eller vit. Så länge det fångar mys så är den en bra katt. Och det är samma sak. Det är kinesiska tappningen.
Det är väldigt intressant att höra på det här som du berättar om, Manjan. Du har ett föredrag imorgon klockan 14.30 på biograf Roxy. Vad kommer du att prata om på det föredraget? Ja, jag har blivit bildad av arrangören, International Society for Human Rights. Ett föredrag, det tar ungefär en timme. Och föredraget heter Kina på väg mot supermakt eller superkrasch. Och det tror jag är intressant för alla. Inte bara för affärsfolk och politiker. Därför att Kina, om man tycker om det eller inte, det spelar ingen roll, har stor betydelse i världen. Och om den blir en supermakt och till och med tar över amerikanska rollen och vara supermakt nummer ett, vad innebär det för oss? Eller kanske de blir inte en supermakt utan det blir en superkrasch. Va? Det har också betydelse för oss. Så ni är alla välkomna. Och då var det alltså biograf Roxy klockan 14:30, alltså 14.30 imorgon, som Manjan håller det här föredraget som ni kan komma och lyssna på. Manjan, tack så hjärtligt för att du kom. Det var mycket intressant att höra på det som du har berättat och få en djupare förståelse av bakgrunden till de här övergreppen som sker idag i Kina. Ja, jag får också tacka för skick. Det är alltid mycket uppmuntrande. Unga människor jobbar osjälvisk för mänskliga rättigheter. Det är fantastiskt. Tack så mycket. Tack ska du ha.